Hallå allihopa, välkommen tillbaka till Kul på jul. Återigen hos EM Tuning och idag ska vi plocka mer effekt i isbilen. Vi är här för att byta kam. Vi är här för att bänka framför allt. Och vi har med oss folkracekoppen idag. Men innan vi kör igång här så ska vi faktiskt klippa till folkracekoppen. Vi har varit där och köpt grejer. Right, nu har vi tagit oss till Örebro till folkracekoppen. Nu ska det trimmas 940. De har förberett ett riktigt schysst sugtrimspaket här inne. Så vi ska faktiskt ta oss in. Så ska de få berätta vad det är och hur mycket effekt det kommer bli. Det är upp till er att gissa. Vi har också en rabattkod till er som ni kommer få veta alldeles strax. Vi börjar med att gå in till grabbarna. Ja, vad har vi här för kul? Längs ut på hörnen. Chippad tandbox. Ja. Det här kortet löser man på. Vi får högre tändning. Och ett högre varvstopp. Kan varva ihjäl grejerna. Ja, det kan vi göra. Och det i kombination med en sån här grej. Ja, det behöver man ha en sån här kam för att kunna varva ihjäl. Mm. Det här är en FS119 kam. Ja, omslipad. Från folkracevärlden. Ja. Eller? Ja. Det är väl där de körs mest. Eller på isbilar. Exakt, eller på isbilar. Vi kommer ju plana toppen en hel del. Och då behöver man vara redo med en ny rem kanske. Ja, kanske en kugg mindre då. En kortare rem då. För det som händer när toppen... Nu är det inte så här mycket vi planar, men det är att kamrömmen kan bli slak. Ja. Och man vill inte att den kuggar över. Nej, det gör man inte. Även om den klarar sig ganska bra på 8-ventilen alltså. Ja. Och tillsammans med det så blir det lite andra grejer. Lite sånt här. Ventilfjädrar. Det blir bara för att kunna... Det kan... Ja. Då man brukar säga att ska man varva över 6000 så bör man byta fjäder. Och vi ska varva så långt det går. Det är kul att varva ju. 8000 va? Sen har vi lite ventilhattar. För att kunna kompensera. Man slipar ju den bascirkeln på kammen. Sen har vi en till box. Ja, det är för bränsle. Så där har vi tändning och här har vi bränsle. Ja. Och vad händer då? Där kurvan påverkas och... Ja, bränslet. Bränslemappen. Och man behöver också då ha båda för att få varvstoppet. Då var fuel cut den och ignition cut. Så de samarbetar ju då? Ja. Så man kör liksom aldrig bara en? Nej, det kan man göra, men byter man bara bränsle då kommer man kanske till 6 och 9. Mm. Och vi ska upp över 7, den magiska gränsen. Men ni måste gissa lite effekt också på naven här, vad tror ni? Vi fick ju 106 på naven, det var vår bästa. Jag tror 105 var snittet. Ja, det är mycket bygger på toppen. Men... Vi kommer nog inte göra jättemycket med den, så att om ni tänker lite snälla. Ja, 150, mellan 140-155 kanske, det är någonstans. För det är det, vi kommer ju inte köra förgasarna, liksom, de stora, vi kommer liksom inte göra jättestora liksom, förbrännings- och portar, liksom, utan det blir lite lagom där. Så att... För då kan man ju komma upp mot 170-180 och liksom, verkligen plocka effekt. Absolut. Absolut. Men det här är ett bra vintervilskit, ja. Speciellt motorerna som går hårt, vi varvar mycket när vi kör is och sådär. Och vi körde en iskörning nu och det var ju alldeles för slött helt enkelt, det orkar inte. Det orkar inte. Nej. Ja men bra, då ska vi dra vidare till EM Tuning och smälla upp det. Vi har såklart rabattkod till er, 15% rabatt på hela sortimentet, gäller allt som finns i butik och på deras hemsida. Kul 15, så spring in där och kika, det finns ju hur mycket grejer som helst. Trimgrejer, Volvo-grejer, allt. Spana in där, det är turbogrejer, det är sugrejer, det är allt möjligt. Vi drar och trimmar nu. All right, då håller vi på att riva maskinen här då för att kunna trimma den. Och det vi vill göra det är att komma åt inne i toppen. Det vill säga här innanför, så då måste vi plocka bort insuget, grenröret, ventilkåpan och där inne kan vi lyfta av toppen. Ska vi sätta den i planing, kanske göra en liten portning i med kammar och grejer. Alla grejer är från folkracekoppen och all kunskap är från EM Tuning här, så att det är ett potent gäng för att bygga en schysst vinterbil. Men det är lite olika vad vi tror om effekten där. EM Tuning, han tror inte det blir så himla mycket effekt, men jag har... Hoppet uppe. Jag skulle vilja ha 150 på hjulen med, vet du, men han... Vad trodde du? 130 häst? Ja. Ja, jag tror Gurra, du då? Gurra tror 135 och 200 i vrid. Och jag tror... Jag vill tro 150 med det lilla hemliga vapnet här. Ja, ja. Men vi får se. Helt enkelt. Frågan om det här är 8 häst i hjulen eller i motorn? Ja, jag tror det är i motorn. Så kanske 4... Nej, 6 på hjulen kanske, jag vet inte. Det beror på om man räknar i drivlinjeförlust. Om ett par timmar kommer vi få svaret. Och skulle ni vilja
bänka era bilar eller vara här och mappa. Det finns ju hans uppgifter nere i beskrivningen då. Så att jag ska ta och lyfta av det här då. Och när toppen kommer loss då ses vi igen. Ja, 14 hade du där någonstans alltså. Ja, du har en förlängare med där. Ja. Ja. Vackert. Här är det som grus. Mm, det är bra. Den här O-ringen här, den ser ut att vara i toppskick. Ja. Mint condition denna. Mm. Den O-ringen menar du? Ja, den här ja. Den är precis den. Det är för att vi det är service övertryck i kylsystemet. Ja, ja, en tryckbegränsare. Ja, så över 3 bar, då släpper den ut det automatiskt. Ja, men det är smidigt. Svinsmidigt. Mm. Vem gör vad då? Och stänksmörjning har du ju här innanför transmissionskåpan också, så att det inte blir någon korrektionsskador. Jag har tänkt på allt. Man får inte så mycket mer för en 940 för 2000 spänn. Det är det som är grejen. Frågan är... Behöver han vara med? Det kan vara så jävla illa. Ja. Jag vet inte. Det är bara att ställa en passativ här. Vackert. Yeah baby! Rätt i dojen! Suver. Ställ ner den. Den är liksom lite... Den är mör. Ja men då så, toppen är av. Vad ska vi göra nu? Plana, montera ventilfjädrar, skimsa kam, byta boxar. Det kan jag göra. byta boxar? Ja. In i arbetsrummet då. Nu kör vi alltså... 1,5 mm. Ja, som rekommenderat för de chippen. Ja, jag skulle vilja köra mer, men vi kör på det här. Det blir sista svepet. Då har vi tagit 5/10 på gång. 1,5 mm. Ja. För att vi ska köra maxhoppa också. Ja. Jag ska inte bli blind nu. Skrätte. Kan du inte lägga allt det där i dina skor, Gure? De här är mjuka. Så gör vi nu. Du trycker ihop. Vi komprimerar ventilfjädrarna. Mm. Se vad bra det har varit med bilden. Vi kanske ska ta. För att, vi tar ur ventilfjädrarna. Enkelt förklarat. Ventiler och ventilfjädrar. Det ska vi byta framförallt. Till värre fjädrar. Och varför gör vi det då? Så att vi kan varva mer. För det som händer är att de här är för mjuka för att kunna varva så mycket. De är för mjuka. Det är ja, fan ska vi förklara det bra sätt. Ja men alltså de här trycker tillbaka ventilen varje gång kammen har slagit till. Och ska vi varva då 7,5 säger vi. Ja. Då är det inte tillräckligt styrka i den här att hinna trycka ner innan kammen kommer en gång till. Precis, det kommer studsa i sätet kan man säga. Men kraftfullare fjäder. Klarar den högre varv. Ja. Och så ska vi snygga till toppen lite grann. Vi kommer inte göra några wursting-grejer. Nej, ta bort lite vassa kanter. Öka på flödet lite grann. Öka flödet lite grann. Vi bygger ingen rallycross-topp, om vi säger så. Nej. Vi bygger ändå efter hyfsat budget. Liksom. Snygga till lite så man kan göra hemma i garaget. Mm. Utan några jättekunskaper kanske. Som vem som helst kan göra. Ja. Så det är här inne vi jobbar nu då? Ja. Du får väl välja ett hål och så får väl han peka eller något. Jag vet inte. Se Ska vi byta bränslebox. Den här byts ju då ut mot Volkswagen Shoppens chippade och klara. Så. Ändå lite klickar. Då har vi bränsle. Så ska vi ha tändning och det är på andra sidan, under ratten. Och då byter vi ut tändboxen mot Folkredskoppens tändbox. Den sitter under ratten, precis vid rattstången. Det är bara plug and play, precis som på andra sidan.
Det vi har gjort nu det är att vi har tagit lite i grytan. Det blir ju inte ett riktigt portjobb. Utan vi har tagit bort originalstrypningen. Ja, precis. Proppen i kanalen. Så det här kan ju vem som helst göra hemma. Ja. Det är inga konstigheter. Det är bara så, att man ska se att det... Ja, man tar bort det innerradien, man lägger ner den, sen breddar man den lite. För att se att det ser ut så här från början. Då planar vi liksom... Ja, han blir som ett D. Golvet blir platt och sen breddar man upp det snyggare lite. Så man ska inte lägga någon fokus här mot insuget. Det är helt lönlöst. Ska man slipa hemma så, och porta och liksom... Det är det här som gäller. Ja. Ja, för det som händer är om ni går från andra hållet, det är att strypningen ligger kvar här ja, inne. Ja, proppen ligger under ventilen. Mm. Så det är här man ska fokusera. På en liten sån här isbilsgrej. Ja, och sen, det är ju här, proppen ligger ju här oavsett. Så det är härifrån man får liksom arbeta. Så, ja. Sen kan man ju ta det här hur långt som helst med att beräkna arier. Och ja, liksom. Men på den här nivån, om vi ska göra en sån här sak, så är det här som gäller. För det här är ju lite så här sneak, lite att göra hemma-variant. Ja. Som vi pratade om tidigare, det går att plocka 200 sughästar i en sån här grej. Det går att liksom göra massa. Men idag håller vi det på en väldigt tight liten vinterbilsnivå. Liksom. Mm. En bra nivå som man kan göra hemma. Mm. Och nu ska vi montera ihop ventilmekanismen. Och här händer det grejer. Så vad är det som har bytts ut egentligen från standard? Det är nya underläggsbrickor. Så vi kan köra riktiga ventilfjädrar. Och så är det en ny kamaxel. Resten är original. Mm. Vi har inte gjort något sätesjobb, vi har inte slipat några ventiler. Vi håller det liksom basic. Mm. Och vi måste ju ha riktiga ventilfjädrar i och med att kammen blir vassare. Så att tryckan ligger emot kamnocken hela tiden. Mm. För att annars så det rör sig för fort och blir bara tok. Liksom. Ventilfjädrar och kammaxel från Folkrättskoppen, en FS119. Yes. Jag kan lägga specen i bild här så kan de få läsa själva för de som är intresserade. Mm. Lite durationer och vad det nu är. Ingen jättevass kam, men ändå nej, det ska en lagom. Ett steg upp över originalkammarna som går att få tag i. Liksom. Ja. Lite värre än en H-kam. Mm. Det är ungefär där den ligger. Så nu ska vi montera ihop det. Jajamän. Vilket steg är det nu? Nu ska vi ställa ventilspel och när vi kör en omslipad kamaxel då blir bascirkeln mindre. I och med att allting, det är en originalkam som man slipar av. Då måste vi ha förlängningar på ventilskafterna som kompenserar radien som blir mindre på kamaxeln. Då sätter man dit sådana här lashcaps. Och de får man ju med när man köper kamaxeln i de allra flesta fall. Så de sätter man ju på uppe på ventilskaften. För att sen montera skims och grejer. Och nu ska vi då mäta? Nu ska vi mäta ventilspel. Så nu monterar vi ihop alltihopa i med kammen och så mäter vi och justerar in så att det blir korrekt ventilspel. Det kan ju vara kul någon gång i framtiden att mäta hur mycket man får för turbopengar kontra sugpengar också. Mm. Men det här har ju sin charm tycker jag. Det här är ju fan budget på hög nivå. Men säg att vi har lagt 8000 på det här säger vi. Mm. Det kostar 8000 att få 40 hästar mer. För de 8000 i en turbomaskin, typ, vi säger att vi köper 940 lätttryckare på 134 hästar och lägger 8000 på den, så tror jag att de ska kunna dubbla effekten. Ja. Nästan i alla fall. Ja, det tror jag med. Det tror jag också. Ja. Men det är inte det som är grejen här. Det är för att man vill åka sugmotor, så att det är coolt. Det har en annan slags status liksom. Och man vill ju prova det med. Han står ju på topplocksbultar så att det inte är så att vi upp och ner vända. Känner lite på planingen. Ja, planar lite till. Dra runt några varv och bara så att det sätter sig lite. Vilket vill man ha här? Här vill vi ha 25. Det är vad kamtillverkaren har angett. Mm. 0,25 är ventilspel. Det här är tajt som fan. Kanske till och med får byta. Vi har 0,10 i spel. 0,10 går in och 0,15 går inte in. Mm. Då får man switcha till... Tunnare skims. Vad tror du då? Ja, det får vi bara räkna. Det är ett skims som då är 10-15 tunnare än det som ligger i. Okej. Okay. Mm, vi vill ha mer spel.
Så det är 10-15 dels millimeter eller vad? Ja, men det är tiondelar. Okej, tiondelar. Ja, du ska ha 2,5 tiondel spel och du har typ en. Mm. Så att vi ska ha ett skimt som är 1,5 tiondel tonnare för att det ska bli rätt. Då är det bara att justera tills det stämmer. För det är väl sista steget, va? Mm. Sen ska vi smälla ihop det. Mm, ja, vi ska ju mäta upp och markera vart vi har angivet TDC-mått från kamtillverkaren. Det blir lättare att nolla på motorn sen. Mm. Och sen? Sen. Ja, hörde ni, maskinen är ihop. I morse körde vi hit den, som vi pratade om. Vi började riva vid 10 kanske. Nu är klockan 4 på eftermiddag, så vi har alltså rivit, planat, finat upp portar lite grann. Bytt kamdrev, allt det här, och sen satt ihop det här nu då. Klockan är 4. Nu är det dags att se om den lever. Om hon har gjort allting rätt. Vad ska vi då? Men lite rykten på nätet säger att man kan plocka upp till 8 häst på att ta bort höfläkten. Så vi ska göra det. Sen ska vi justera tändning. Och så ska vi se om vi kan. Kanske 135 på hjulen. Kanske. Kanske. 5 hästar till. Kanske. Kanske. Det är lätt att plocka fläkten. Nu är det dags för en ny mätning med bortplockad höfläkt. Orörd tändning fortfarande. Ska vi se hur mycket hästar det ger med att plocka bort den här höfläkten. Yeah.
Okej, nu är vi uppe på 140,6. Och vi ska justera lite till, va? Vi ska backa kammen lite. Och kolla vad det är. Bara för att se. Han dör av lite tidigt. Nu ska vi backa någon grad och kolla om det. Nu hade vi max, vad man tycker om det. Nu hade vi max effekt på 5 av 5. Var det där någonstans? Typ. Och du vill upp på? Nej, men vi kan ju kolla. Han... Ska vi prata lite vad vi ser här? Jag ser att det är den röda. Han pikar ju här. Ska avancera eller retardera kammen lite och kolla se om man kan, vi kan få honom att sträcka sig lite mer utan att tappa på mellanristen. Precis. Så. Just nu har vi en ökning på 35 hästar på hjulen. Mm. Ja, det är bra. Det är bra. Det är bra bordmaterin det här, vet du. Det är ju marginellt. Alltså det är och hur mycket mer man kan köra på den effekten. Men han är bättre hela vägen. Mm. Från 2,5 hela vägen upp. Ja, om vi provar det med kammen för sig. För det är också, det där lär man ju känna. Alltså 35 hästar till. Lätt. Ja. På hjul. Från 105 till 140. 140 och sen kanske, om man ska in i motorn då, plus 8 häst kanske. Det är väldigt små pengar ändå. Ja. Nu ska vi... Men mycket erfarenhet. Den har du. Den ligger bra. Lätt hand på länge. Ja, men då ska vi ställa kameran. Det här är kul. Vi ska räkna ut den procentuella effektförändringen sen också. Alltså från 105 till, nu ligger på 140. Vad har vi i procentförändring? För det kan vara kul att veta så här. Vi har ökat effekten med 32%. Liksom. Nu har vi... Han håller ju ut nu i alla fall till 6000. Nu ska vi se här. Vi ser. Så förut hade vi en dipp på 5 och 7 ungefär. Där han började dala vid 5,5. 5,5, ja. Typ. Och nu håller han ut till 6. Mm. Det var en grad på drevet. På drevet. Ja. Men han... Och en häst, eller två häst. Om vi bortser från det här lilla... Det här segmentet, ja, där lambda-reglering, snimmat inte någon lambda sånt, så ritar han ju i princip dem på varandra hela vägen. Så förutom att han går längre. Jag tror vi ska backa, retardera en grad till. Ja. Då kanske vi får honom hålla ut lite mer. För det, än så länge så är det inte på bekostnad av någonting. Nej, för vi har ju vunnit effekt till och med. Ja. Vi har tappat en halv newton dock, men... Jo, men det är ju, alltså, han är ju koko här vid 3,5. Ja. Alltså, skulle ni koppla in en lambda sån skulle han säkert vara lite, lite snällare, tror jag. Ja, men vi kör väl en justering till. En till, ja. Ett streck till. Kameran justerad, så ska vi se om det blir bättre eller sämre nu då. Första kurvan som vi körde innan vi började riva. Ja. Då hade vi 105 häst. 105 häst och 175 i vrid. Med här, den här kurvan är ju vridkurvan och det här är ju hästkrafter. Och det här är ju hästkrafter på navet, inte omräknat. Nej, precis. Det är en navet. Det är på navet. Och det här är med borttagen katt, sportfilter och 225 AG-system. Precis, så den är inte helt original här. Nej, så det behöver ju definitivt tjäna lite effekt någonstans. Mm. Sen har vi nästa kurva som vi ligger på nu. Det är ju alltså den svarta och den röda. Nu ser ni här hur mycket mer mat där. Vi kan... Ja, verkligen. Ja. Bara hästkrafter. Ja. Mm. Så... Jag satte knä på kabeln igen. Nu är det lätt att förstå. Nu är det lättare att förstå.
Nu, då ser man ju skillnaden. Och då, då har vi alltså putsat toppen i grytan och lagt ner innerradien, plana 1,5 mm. Folkrättskoppen 119 kam, dubbla ventilfjädrar med aluminium retainer. Ja, och sen samma system och extraktor. Då. Mm. Och då ökar ju effekten från 105 hästar till 130. Ja. Och vridet ökar från 175 till 190. Just det. Sen jobbade vi på där. Sen jobbade vi på. Så plockar vi bort den grafen. Så lägger vi på den här. Där. Mm. Samma förutsättningar fast utan hörfläkten. Just det. Och det här är en galen notering. Ja, som det vi har. Är helt sjukt. 10 hästar. På navet. Ja. Och 15 Newton. Newton, ja. Men då kanske vi kan säga att vi vet, den här fläkten var väl kanske inte riktigt. Den är inte toppig. Nej, den har gått 35 000 mil. Den var nog ett riktigt dåligt exemplar det här. Men ändå. Ja. Och sen då gör vi ytterligare så här. Då, den där. Här har vi alltså retardera kammen. Mm. Första gången. Första svängen. 1 grad utifrån vad folkrättsshoppen rekommenderar. Mm. Då fick vi han att hålla ut lite längd på varv. Han håller ut i alla fall till 6000, över 6000 här. Just det. Håller han ut. Och vann några hästar där ja, också. Ja, en av hästkraft. Det är ju inom felmarginalen. Och sen har vi då den sista testen vi gjorde. Det var ytterligare en. Då ser man att han håller ut ändå längre på varv, men han var väldigt orolig upp till 5000 varv. Så just den ditchade vi, den sket vi. Vi gick tillbaka. Vi gick tillbaks till den här, för att det var mycket snyggare kurva. Ha den och första gången bredvid varandra. Och nu, det här, nu pratar vi hästkrafter. Mm. Så lägger vi på bride här och kan plocka bort hästkrafterna så blir det lätt mer överskådligt. Där har du skillnaden i bride. Från första. Precis. Den översta kurvan är ju den nya kurvan. Den nya, givetvis. Så det är ju mer vrid över här från 2500 upp till 6500. Ja. På allt. Och vi gick från 174 eller 175 i vrid till 202. Ja. Det är 204, ja. Och från 105 hästar till 142. 42. Ja. På naven. Det är jag är jätteimponerad alltså. Vi har ökat med 35% effekt. Så tänker man procentuellt så är det ju otroligt imponerande. Plus det här som vi pratade om, hur mycket det går att köra bil nu. Ja. Hur lång tid vi ligger uppe vid max effekt. Ja, det är ju allting är bättre. Mm. Vi ska göra så här, vi gör den där blå denna. Hästkrafter är ju svart och vrider ju rött. Mm. Och han är ju bättre från att vi började dra svepet vid 2,5 hela vägen upp. Mm. Och det bara ökar ju. Ja, vi ska ut och prova den här på väg, men det är alldeles för mörkt så att vi får klippa till en ny dag här. Så mot dagsljus helt enkelt.
lite pirrig. Det var länge sedan man var ute och härjade lite sådär. Grymt imponerande hur mycket effekt man kan plocka för så lite pengar. Så att EM Tuning gjorde ett grymt jobb med bilen och toppen. Och Folkrace-shoppen gjorde ett grymt jobb med att leverera schyssta delar. Ni har också möjlighet att köpa delar till schyssta priser. Ännu schysstare nu med våra rabattkod som ger 15% rabatt på precis allt i deras sortiment. Extraktor, grenrör, kamaxlar, ja, precis allt ni kan hitta hos dem. Så att, stort tack till dem. Vill ni se typ en snarlik grej fast med turbo kanske? Köper en 940 turbo, original, försöker trimma upp den eller Vimern. Hur mycket effekt blir det om vi lägger 8000 på den, eller 20000 på den, eller 40000 på den? Sådana här grejer, för nu har vi tillgång till bänk, vi har tillgång till sjukt bra samarbetspartner, så kommentera det i så fall. Nu ska vi bara ha lite is, inte torr asfalt, så vi får riva loss den här en sista gång. Glöm inte att prenumerera.